Hej och välkomna till Ljudboksklubben. Jag heter Peter Kalén och vid min sida... Fast nej. Va? Nu bryter vi här. Ja. För nu har ni suttit och tramsat med recensioner för länge. Ja. Nu är det dags för oss författare att ställa en del frågor. Oj då! Ja, det... Så du ska ta min plats här alltså? Nu. Ska du låna de här korten också? Ja, så du kan sätta dig där. Ja, ja, ja. Kan slägga dina jävla kort. Ja. Jaha, det känns ju lite... Sitta på den här stolen. Krymper vi nu?